rakt över Rådhustorget och som genom ett under skadades inga människor. Det var vid 14:15 idag som bussen började skena på Norra Kungsgatan mitt i centrala Gävle. Enligt polisen orsakades olyckan troligtvis av ett tekniskt fel när chauffören startade bussen efter ett chaufförbyte. Vart satt du någonstans? Jag satt innanför stenväggarna och buskarna. Så såg jag bussen komma och jag blev ganska rädd. Sen så sprang jag iväg och ställde mig på den här sidan och så såg jag bussen komma i en ganska hög fart rakt igenom muren. Chauffören var ensam i bussen när motorn började rusa och föraren ska ha försökt bromsa men utan resultat. Istället för att åka rakt fram på gatan där det fanns trafik valde chauffören att svänga av från gatan, köra över trafikljus och genom en häck och över Rådhustorget och in genom en annan häck. Otroligt nog kom varken chauffören eller någon annan människa till skada. Såg du om det var mycket folk som befann sig på den här sidan häcken? Ja, det var ganska mycket folk. De väntade på bussen så att de skulle hem eller åka och handla eller på Willys eller så vidare. Men som tur var så stannade den där så ingen blev skadad på den här sidan i alla fall. Så vi hade tur där. Minst sagt.